jag och Stonebridge ligger på fjärdplats på Billboard Dance Chart just nu. Känns helt fantastiskt. Inte nog med att det är vackert väder ute, det är ju så att liksom det är ju den bästa presenten någonsin. Det hela började med att jag skickade iväg en idé till honom. Hoppades på att han skulle digga det, och det gjorde han. Utav detta då så kom If You Like It till då, och vi släppte den låten på Valand i början av januari, och sen dess så har vi släppt även remixer också då nu i mars då, och det är väl tack vare att hela det här paketet har liksom varit så bra då, så som att den har kommit så högt upp på Dance Chart.